ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Vill jag ta mig ett rus. Sen när jag blir livet, vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag göra förstås. Sen så kommer söndag och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl svara hela måndagen med. För en fattig undring börjar krogen igen, Alexander och Jön. Oj, oj, oj. Ulysses, underbart. Oj, oj, oj. Och det tänker på vad som har tunnit.